Hejsan, jag heter Kristoffer och jag vill nu berätta gärna hur jag kom till tro, hur jag blev kristen och hur jag hittade Jesus i mitt liv, hur det gick till och lite om det, hur det hände. Jag är 40 år gammal nu och jag kom till tro år 2001. Det var i april, i mitten av april någon gång, jag minns inte exakt datum, men där kring 12-13 april 2001, någonting sånt. Och lite om min bakgrund, alltså jag är själv hemma från Vasa, uppvuxen i Vasa. Och jag är tvåspråkig, mamma är från Savolax i Finland, så helt finskspråkig, och pappa är finlandssvensk, så jag vuxit upp med tvåspråk i mitt hem. Och jag växte väl upp i en slags, på det sättet, traditionellt kristet hem, på det sättet att det hörde till kulturen, eller det hörde till att man får till kyrkan ungefär några gånger i året, främst var det på julen och sen på påsken. Och bara för att det hörde till, och man får det med familjen, och jag minns att mina föräldrar brukar be just när man gick och lägga sig, så be en sån där godnattbön och gick i söndagsskola. Så jag fick höra de här, liksom, säkert som barn också, de här grunderna lite från Bibeln och berättelser. Men att jag växte ju upp och jag hade en slags barnatro på det sättet. Jag trodde nog på Guds existens, jo, via det vad jag hade hört. Men att det betydde aldrig någonting för mig, det liksom var aldrig personligt att det skulle ha varit viktigt för mig på det sättet. Och ja, på det sättet växte jag upp, och jag minns när jag var barn och ännu som ung vuxen till och med, så ibland brukar jag be så där själv till Gud att okej, Gud, om du är verklig, om du finns, så gör någonting i mitt liv, visa mig, gör ett tecken, gör någonting så att jag kan vara säker på att du finns, så att säga. Nu som då bad jag en bön, någonting i den stilen, och grejen var ju det att jag fick aldrig något svar på den här bönen. Jag fick aldrig någonting, jag kände aldrig någonting, jag hörde aldrig någon röst, jag upplevde aldrig någonting. Och jag blev väl lite besviken då, liksom, när jag blev lite äldre och tänkte att nej, men att låt det vara då, att jag slutar be det här. Och sen var jag 18 år när jag flyttade till Åbo och började studera. Och jag minns då ännu när jag flyttade dit, så ganska fort efter att jag började studera, och sen så var det en av de här studiekompisarna som vi hade bara känt varandra några veckor kanske, och vi var och lunchade, och så frågade han så här ganska rakt på sak att hej Kristoffer, tror du på Gud? Och jag minns då att jag ännu liksom idag, att jag svarade helt tydligt att ja det gör jag. Så ännu då liksom trodde jag på Guds existens, men att jag hade ju ingen personlig relation, det betydde inte desto mer, det var bara, det var det. Och han sa då liksom klart och tydligt att han tror inte alls på någon Gud och så här, men att det minns jag. Men att sen då, när jag började studera, så ganska fort så började Gud helt på det sättet, alla tankar om Gud började falla bort från mitt liv. Att jag tänkte inte överhuvudtaget på Gud någon mer, och jag bad inte någon mer, utan det bara liksom helt föll bort helt och hållet. Och jag liksom levde ett vanligt studieliv till vilket det hör, just att man super och festar och så här, att det är ju normen ofta, så det liksom, det var mitt liv. Och jag upplevde då inte det skedet liksom på det sättet att mitt liv skulle ha varit väldigt tomt eller liksom väldigt svårt, eller att jag skulle ha haft det väldigt tungt. Att många andra efteråt sen har berättat hur de har liksom blivit kristna, har varit via det, att de har på något sätt haft det så svårt i sitt liv, att därifrån har varit verkligen nöd och sen börjat ropa till Gud i sin nöd på det sättet. Men för mig, i det skedet, så kände jag inte igen någonting sånt, att det gick för mig lite annorlunda. Sen efteråt har jag nog förstått att hur olyckliga
på ett sätt var och hur utan hopp jag var och hur ensam jag var och på det sättet meningslöst mitt liv var. Att mitt livsmotto var egentligen det att jag är min egen lyckas med. Det var det liksom som jag levde efter. Att jag tänkte att jag ska själv se till att liksom jag ska bli lycklig. Och att vara lycklig, det var det högsta målet, det liksom som jag strävade till. Att och jag försökte ju göra mig själv lycklig då. Via liksom, fast att jag hade en tanke att jag liksom började studera också psykologi delvis. För att jag tänkte att jag kan använda psykologisk kunskap och den här liksom på det sättet för att boosta mitt eget självförtroende, stärka mitt eget självförtroende och bygga mig själv som människa. Och det här på den sätt, de här första åren höll jag på med ganska mycket också. Försökte alltså under de här första studieåren utan att riktigt lyckas. Att jag kämpade jättehårt med det där, men där under fanns ju ändå den här liksom brustenheten och söndrigheten som vi nu, som jag tänker att alla människor har, att vi på ett sätt. Och sen då gick det några år och sen där vid jul, kring lite före jul 2000, år 2000, så 1, 2, 3 började jag bli intresserad bara att varför tror människor på Gud eller på någonting övernaturligt? Varför har människan en gudstro och vad ger det åt dem? Vad är det för vits med det? Och jag blev liksom intresserad av det, bara att vad det ger åt människor då. Och så började jag lite prata med min mamma som nog liksom trodde och var troende och fråga henne då att vad det betyder för henne och varför det är viktigt för henne. Och det började väl så där bara en slags intresse för det att från att inte hade brytt mig överhuvudtaget om de här frågorna. Sen då, vad heter det, så hade jag ju lärt känna några studiekompisar som jag studerade med som var kristna. Och jag liksom anade väl mig till någonting, eller som jag anade hos dem en slags trygghet, en slags nöjdhet, en slags grund i livet och hur de tänkte på sig själva. Som jag säkert kände att jag inte själv hade det. Liksom jag hade svårt att definiera eller få fatt i att vad det var. Men att det var som att jag anade väl till att det fanns någonting i dem. Och började också prata lite med dem så där och öppna mig att vad jag själv tänkte. Och de delade nu liksom hur de tänkte och så där. Och sen då i ett skede då på våren där 2001 så började i Åbo då en sån här alfakurs som är en slags kurs där man lite går igenom att vara grunderna i kristen tro helt enkelt. Att vad säger Bibeln om olika saker och vad är det att be och vem är Gud, vem är Jesus, varför måste Jesus dö, vad betyder det att människan är syndig och så vidare. Varför behöver människan Jesus? Varför måste Jesus dö på korset? Ondskans problem och så här. Egentligen gick igenom vad då Bibeln säger om de här sakerna. Och jag hörde om den här kursen och jag tänkte att ska jag fara eller inte? De här vännerna sa att det finns en sån här kurs att du kan ju fara dit om du är intresserad av de här sakerna. Och jag funderade första gången, liksom första träffen hade redan gått. Och så var det andra gången som jag visste att nu är det där och tänkte att ska jag nu fara eller ska jag inte fara? Och i det skedet kändes det ju att det var helt liksom, det skulle ha kunnat gå vilken väg som helst. Och så for jag nu dit i alla fall och for med och vad heter det då? Där då, så alla berättade på ett sätt varför de hade kommit och vad som var orsaken. Och jag minns att jag berättade här ungefär, sa så här att jag tror inte på Gud, jag kan inte tro på Gud och jag har en massa saker i Bibeln som jag inte förstår och som jag tycker är helt konstiga, helt dumma för att vara ärlig och som jag är helt motsatt mening i. Och jag vet att när jag själv, om jag går till kyrkan och läser upp den här trosbekännelsen att jag tror på Gud, Fadern, den allsmäktiga och så vidare, den här liksom litanin, så jag visste att jag ljuger för mig själv.
när jag säger den. Det är inte sant för mig. Jag tror inte på det. Och just för att lite före det här hade jag, när jag hade börjat fundera då varför människor tror och så här, så hade jag första gången i livet börjat liksom faktiskt fundera att vad tror jag på då? Tror jag på Gud eller tror jag inte på Gud? Hur tror jag? Vad tänker jag om de här sakerna? Och det var som en stor aha-upplevelse för mig att jag första gången började vara ärlig med mig själv och våga vara ärlig med mig själv. Och jag kom fram till att jag förstod att jag är inte kristen. Och det var som en aha-upplevelse för det första för mig att jag är inte kristen, för jag tror inte på Gud på det sättet som det nu står i Bibeln, som jag lite kanske helst visste om sen barnsben. Och jag var väl agnostiker i det skedet, skulle jag säga. Jag var inte ateist, jag förnekade inte helt liksom Guds existens, att min tro var det att Gud inte finns. Jag var mera så här att Gud kanske finns, kanske Gud inte finns, men att man kan inte veta. Och, men det här var då i bakgrunden. Och när jag började då på den här alfakursen, så det som var viktigt för mig var att den här liksom pastorn då som höll den och drog den, så sa ungefär så här att här är alla frågor välkomna, att det finns inga dumma frågor, att man får liksom ärligt ifrågasätta och säga vad man tycker och liksom och undra, och vi försöker då liksom svara så gott vi kan. Och det var för mig gott att höra, för det hjälpte mig att vara ärlig med alla mina liksom frågor och all min kritik mot vad Bibeln sa om olika saker och som jag tyckte var helt konstigt, som jag inte kunde skriva under. Att jag fick det här liksom utrymme att vara helt ärlig. Och sen då jag kom hem då första gången efter att jag hade farit dit, så kom jag hem till, jag bodde i studentbyn då i det skedet, och steg av bussen, och sen liksom så hände det sig att jag började samtala med en kvinna i min ålder som hade stigit av på bussen, och jag kände inte henne överhuvudtaget, men jag stigit av på samma gång, och hon då liksom sa så här åt mig, fast vi inte kände varandra överhuvudtaget, hon sa att jag vill säga åt dig att Gud existerar. Gud finns. Och sen gav hon mig då liksom så här några CD-skivor, eller det var kassettskivor, kassetter på den tiden, men med så här kristen lovsångsmusik, och de här sen spelar en roll här i ett senare skede. Men att jag funderar ju nog efter det där att vad är det här, att här kommer jag hem från alfakursen första gången och går och funderar på de här frågorna nu mer och mer, och sen möter jag den här som säger det här åt mig, att är det här nu bara liksom slumpen eller finns det någonting bakom det här typ. Och jag fortsatte att gå på den här alfakursen, och sen så blev det väl mer och viktigare och viktigare för mig att jag fick höra liksom då att vad Bibeln sa om olika saker, om vem Gud är och vem Jesus är. Och den här pastorn sa åt mig också att kristendom eller kristen tro, att vara kristen, det handlar inte om att man är religiös. Det handlar inte om att man liksom har en massa yttre regler som man liksom följer bara för reglernas skull, utan det, kärnan är att man har en personlig relation med Gud på samma sätt som man kan ha en personlig relation med sin vän eller sin fru eller vilken annan människa som helst. Att det är det som är grejen, eller det som det allt handlar om. Hon sa så här att Gud är nog stor nog att ta emot dina frågor och dina liksom, det som du undrar över. Att du kan fritt fråga honom om allt som du inte liksom som du funderar på när det gäller vad Bibeln säger om saker och ting. Så, och jag var ju rädd för det liksom i det här skedet, att jag var på något sätt rädd att om man blir troende eller kristen så blir livet jättetråkigt, att man måste liksom sluta med allt som är roligt i livet, och det är bara en massa förbud och en massa regler om vad man främst inte får göra, plus att hur man ska vara. Och var rädd för det här, att då far allting liksom som är roligt bort från mitt liv, och det blir jättetråkigt. Och
sen då i något skede sen så förstod jag också att det här att om det som de säger, de berättar åt mig att vad Bibeln säger om Gud och Jesus, så om det är sant, så då i så fall så fattas någonting väldigt centralt i mitt liv. Att jag förstod det här att jag är då utanför, jag har ingen personlig relation med Gud. Och ganska många har väl liksom, för mig i det skedet så jag förstod inte väldigt väl det här att mitt behov att jag skulle ha liksom synda eller att jag skulle ha liksom gjort fel och att jag därför liksom skulle behöva försoning och behöva få förlåtelse från Gud för att jag skulle kunna ha en relation, att jag på det sättet skulle ha något sånt behov av det som det att liksom Jesus dog för mina synder och tog den där liksom min skuld på sig och bar det där straffet som var menat för mig. Jag förstod inte det här riktigt och jag hade liksom i det skedet inte någon sån här stark upplevelse att jag liksom verkligen behöver Gud för att jag har gjort fel, att jag har syndat. Den biten har kommit sen liksom på ett sätt gradvis senare, det här medvetande om att jag verkligen personligen kan inte göra mig själv tillräckligt god som människa, att jag har syndat, att jag själv behöver det som Jesus har gjort och behöver honom som min frälsare personligen. Men i det här skedet så förstod jag mera det här att att om jag liksom, om det här är sant så fattas någonting viktigt för mig. Och jag började ju be sen för första gången på länge, på några år faktiskt, så började jag börja be igen. Och jag märkte att hur konstigt det är att be när man inte tror på Gud, när man liksom tvivlar eller tänker att Gud kanske kan finnas men att man har ingen liksom stark säkerhet om det. Så att jag liksom bad och liksom låg på sängen och frågade Gud en massa liksom frågor, att hur är det med det här och hur är det här och om du finns, kan jag vara helt ärlig med dig. Jag minns att jag till exempel frågade att kan jag svära liksom när jag pratar med dig eller är det inte okej, såna här grejer. Och jag märkte ju att jag låg där och funderade allt emellan att vad om det här inte är någonting, vad om jag bara liksom ligger här och talar för mig själv, talar till mig väggarna, att ingen hör, att då får jag ju botten ur det hela, att allting står och faller ju på om det faktiskt är sant. Så att jag började be då och vad heter det, jag förstod också att om jag inte själv vill på det sättet bli kristen så då är det ju ingen mening med det hela. Så jag börjar be så här att Gud, om du finns, om du är verklig, så kan du göra det i mig att jag själv i så fall vill ha att göra med dig, så att säga. Jag bad det här i något skede där på våren då. Och en annan sak som jag hade börjat liksom förstå på något sätt var det att när jag hade lite hört om vad Bibeln liksom sa om vem Jesus var och vad han gjorde, så jag hade aldrig själv personligen tagit ställning till vad Jesus säger om sig själv i Bibeln. Och jag förstod att han gör så att, för att vara rak, han gör otroligt stora anspråk på sig själv. Att många säger ju liksom, jag hade hört det här att Jesus är en liksom var en liksom god människa och en förebild för oss som människa, men inte någonting desto mer, att inte var han Gud. Och att han var en god morallärare. Men när jag sen liksom började jämföra med vad han själv sa om sig själv. Jesus säger till exempel att om sig själv att jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till fadern utom genom mig. Och att jag är livets bröd. Jag och fadern är ett. Att han hela tiden undervisar om sig själv i Bibeln och säger att jag är enda vägen till Gud. Ingen kommer till Gud utom genom mig. Jag är liksom porten, jag är den liksom gode herden, jag är livets bröd, jag är den enda som kan ge människan liv och den enda som kan återställa liksom människans förhållande med Gud genom det som jag gjorde. Och jag förstod ju att
ingen bra morallärare pratar på det här sättet. Att om någon i dagens läge, någon människa skulle liksom säga om sig själv att jag är Gud. Ingen kommer till Gud utom genom mig. Jag är vägen, sanningen och livet. Så med rätta skulle ju människor säga att det här är antingen en dåre eller en narcissist, liksom times gånger tusen, eller vad heter det, sen kanske en person som har grava mentala problem, eller ett grandiost jag eller vad som helst. Men att man skulle inte ta en sån person på allvar för att vara en vad heter det, god morallärare. Att vad heter det, och jag förstår att liksom Jesus gör liksom ställer stora anspråk på sig själv. Som jag hamnade och började ta ställning till personligen, att okej, Jesus säger om det här om sig själv, antingen är det liksom inte sant och han är en dåre, eller så har han aldrig helst funnits, att liksom det finns inga belägg för det, eller sen är det sant vad han säger om sig själv, och vad om det är sant, vad om allt det här är sant. Och jag hade aldrig själv egentligen hamnat att fundera att vad tänker jag, hur ställer jag mig till det som Jesus säger om sig själv? Vad betyder det för mig? Betyder det någonting för mig? Såna här frågor börjar på något sätt bli allt starkare. Och jag märker ju att jag kommer inte ifrån de här sakerna. Och sen då i april under 3 dagar så det var en period som jag funderade mycket på de här sakerna och också liksom sov nog en del, men liksom låg upp vaken på nätterna och funderade. Och då märkte jag under de här 3 dagarna någonting som växte fram i mig. Att jag hade ju bett för det här att okej, Gud, om du finns så gör att jag själv vill. Och jag märkte att under de här 3 dagarna så fick jag den här viljan. Jag liksom att jag märkte att nu har jag den här viljan. Att jag blev väldigt... Liksom, det blev klart för mig att om Gud finns, om det som Bibeln säger är sant, så då vill jag hellre leva mitt liv med Gud än att vara utanför, än att leva mitt liv utanför och inte ha någon relation med Gud. Det här blev jätteklart för mig, så att jag förstod att det var det här som jag hade bett för. Och så på 3:e dagen då jag var hemma och det var kväll och jag höll på att fixa någonting i köket, fixa någon mat, och så av någon anledning då så satt jag på en av de här kassetterna som jag hade fått av den här liksom kvinnan då som hade sagt åt mig tidigare att hej, jag vill säga åt dig att Gud existerar. Och jag hade ju inte lyssnat på någon av de här tidigare, jag bara satt på dem en kassett och så höll på att laga mat där samtidigt. Och sen då så, vad heter det, så minns jag det kom en sång eller en låt med orden, på svenska gick orden ungefär så här att vet du inte om att jag alltid har älskat dig och att jag alltid kommer att älska dig. Och då när jag hörde det här så då var det någonting som, hur ska man säga, det var någonting som brast inom mig. Jag började storgråta, jag fattade inte vad som hände, men jag blev liksom väldigt djupt berörd. Jag kunde inte göra någonting annat utan jag bara liksom släppt allting. Jag började liksom storgråta där hemma för mig själv. Jag visste inte riktigt vad som hände och var väldigt omtumlad. Det höll på, jag säkert grät en timme eller något sånt. Och jag hade inte kunnat gråta på flera år. Jag hade mycket i mitt inre som liksom nog fanns där, men jag hade inte kunnat gråta helt enkelt. Och nu liksom, det var som en damm som brast. Och det var på det sättet starkt. Och jag var ganska omtumlad och gick och sovade sent på natten det här, efter det här. Och sen nästa morgon då jag vaknade, så då liksom, då fick jag en så här överväldigande, liksom stark känsla av att jag brukar beskriva det som att det var den lyckligaste dagen i mitt liv. För då jag kunde börja tro. Jag liksom, det var för mig så här att allt det här är sant, att det är sant, att det stämmer, att Gud finns och han har berört mig och jag får ha en relation med honom. Och det var väl liksom, då började jag tro.
jag kunde aldrig producera fram den tron i mig själv. Jag kunde inte psyka mig själv till att börja tro. Och vad heter det? Det var omöjligt. Men att nu liksom kom det och jag bara märkte att jag tror på att Gud finns och jag tror på det här. Och jag var som så lycklig. Jag upplevde att nu har jag hittat hem till Gud. Och hela dagen var nog så där att jag var lite på moln så där liksom psykiskt och var otroligt, otroligt glad. Och sen på kvällen så hände det att jag for på ett kalas. Det var en kompis, en god vän som fyllde år och vi hade ordnat ett så här liksom kalas åt honom. Och den kvällen och natten gick till det då och jag kom hem då. Och då hade ju liksom de här nästa morgon vaknade jag igen och då märkte jag att de här starka känslorna som jag hade haft föregående dag när liksom jag hade börjat tro, så var borta. Och det var helt sådär kallt. Men jag blev lite rädd. Eller jag blev rädd för att jag hade så mycket liksom tvivla. Och jag hade ofta liksom försöka förklara allting liksom via att man bortpsykologiserar allting. Okej, det liksom när man upplever någonting. Eller när det gällde trosfrågor. Att det är bara liksom psykiskt. Och det går ganska långt att förklara liksom bort de här sakerna. Men det som sen liksom... Nu kunde jag inte förklara bort det här på det sättet mera. Men att nu blev jag då rädd och jag hade tvivlat så mycket att jag var rädd för att oj nej, liksom, far det bort nu då igen eller vad händer? Och då bad jag så här väldigt spontant att Gud, kom på nytt, jag behöver dig. Och det som då hände var att jag kan inte förklara det på något annat sätt än att första gången i mitt liv så kunde jag kunde uppleva på något sätt, jag kan inte förklara hur, men jag upplevde att Gud älskar mig. Jag upplevde att jag är älskad av Gud. Gud älskar mig och han accepterar mig. Och då liksom, då var det igen att jag brast nog på samma sätt, att grät länge och sen först upplevde jag det här att Gud älskar mig och sen började jag liksom fatta att jag upplever också en kärlek tillbaka, att för första gången kände jag också att jag älskar Gud, att jag kan älska Gud. Och det, på det här sättet gick det för mig när jag liksom då kom till tro och blev kristen. Och visst hade jag fortfarande väldigt mycket frågor kring Bibeln, att vad Bibeln säger om olika saker, och det började ju vart efter sen när jag började läsa mer, då så började de ju bli aktuella och en efter annan kom upp på det, på ett sätt en annan story, men i alla fall att det här var det. Och sen efter då det här så började jag gå till den här församlingen som hade ordnat den här alfakursen. Och på alfakursen berättade jag då liksom direkt åt de här andra att nu har det hänt, att nu liksom, nu tror jag på Gud, nu liksom har jag blivit kristen. Och de andra var ju jätteglada då för det. Och jag började gå till den här församlingen och första gångerna var det som att gång på gång när jag kom dit då och man sjöng då lovsånger under gudstjänst, och det var ju någonting ganska nytt för mig att man på det sättet sjöng på det sättet till Gud. Och varje gång så blev jag så starkt berörd. Och gång på gång att jag liksom först kändes jag att jag liksom började gråta på nytt. Och vad heter det. Men sen så var det liksom. Sen efter en stund så slutade jag att bry mig. För att det var som så härligt och så starkt att få uppleva liksom det här. Guds närvaro och att Gud berör mig. När man lovsjöng där. Att jag. På det sättet sluta. Jag kunde inte något mer bry mig mindre om vad andra människor liksom tyckte, för att det här gick före så att säga. Och det var väl, jag har tänkt efteråt att för mig, för att jag hade tvivlat så mycket att kanske var det Guds sätt att där i början visa gång på gång att när tvivlen kom på nytt att nej, jag är verklig. Det här som händer, det är verkligt. Jag finns. Du kan lita på mig. Ja, som sagt, så började det här för mig. Och efter det liksom så har jag fått lära känna då liksom
Jesus bättre vart efter genom Bibeln och har börjat läsa Bibeln. Och idag så är det ju det absolut mest centrala, det viktigaste i mitt liv. Att det är det på ett sätt som jag grundar allting på när det gäller mitt eget liv. Och det är min största glädje och min största trygghet. Och, men i stora drag så det här var väl storyn hur det började för mig. Och jag hoppas att det här får liksom vara till nytta för dig som lyssnar och att det får väcka tankar och välsigna dig. Tack så mycket.